Ja, där ser du, nu gråter jag. Glada, fina livet är slut. Det hemska, skitiga livet, det kastar sig över oss. Direktör Rickard, måste vara försiktig så att jag inte blir på smällen. Ska jag dö nu? Gustav Adolf Ekdahl är förtjust i damer. Vad ska man göra åt det? Det är ingenting att fnissa åt. Stig upp genast. Din styvfar vill tala med dig. Hämta tillbaka mina barn. Jag kan inte leva utan dem. Jag ska förstöra dina barns framtid. Stackars Elsa, du vet inte längre vad jag är vaken. Det är fruktansvärt. Mina kära, dyra vänner.